Men Jean-Michel Backlund, det här är ju en del av en filmfest, så vi skulle gärna få diskutera lite film också, gärna ur ett internationellt perspektiv. Ja, kan vi tala om film i Norge. Skulle kunna fara och hälsa på till det stället där de lagar dem de bästa filmerna i världen. Jag menar, du kan. Ja, vi kan för tid. Till Cannes? Ja. Kan vi fara till Cannes alltså? Det som stavas Cannes. Ja, vi kan fara till Cannes. Det ligger ju en ny kabbi här och där de lagar dem de bästa filmen. Kom nu. Jag vet inte, jag verkar nog ha stängt det här filmskolan. Flyttat till Jeppis eller ännu värre. Men alltså, har vi åkt ända till Nykarleby helt i onödan nu då? I onödan? Nej, de har ju allt på gärna. Kom igen.